I vår presentation av nya spelare så har vi idag kommit fram till Niklas Maripo. Välkommen hit. Tack så mycket. Ditt fullständiga namn? Niklas Erik Maripo. Och din ålder? 26 år. Var är du ifrån? Var är du född? Jag är faktiskt född i Mölndal utanför Göteborg. Men flyttade till Stockholm när jag var 2 år. Så uppväxt i Stockholm, i Solna. Bott där hela mitt liv egentligen. När och var började du spela fotboll då? Jag började i AIK när jag var 4 år. Knatteskolan. Sen har jag gick hela vägen genom AIKs pojklag upp till juniorlaget. Och sen var det Väsby United som var AIKs farmarlag kan man säga på den tiden. Innan jag kom upp i A-laget i AIK. Har du något speciellt minne från fotbollen och din karriär? Oj, det är så mycket. Vad ska vi börja med? Största, eller första, stoltaste ögonblicket måste jag väl ändå säga var debuten på Råsunda i AIK. Första ungdomslandskampen är också ett sånt minne som man har med sig. Ja, det är mycket. Det är svårt att välja ut bara ett sådär. Nyinflyttad hit till Grönvitt och Åland. Vad gör du på fritiden här? Ja, det blir mycket. Hänger lite med grabbarna i laget. Det finns inte sådär, nu på vintern jättemycket att göra. Men så är det ju. Det brukar jag säga. Det spelar ingen roll vart man är så här på vintern. Det blir mycket att man är. Förutom när vi tränar då, så är man inomhus, tar det lugnt, vilar upp sig efter träningarna. Men jag ser fram emot våren och sommaren här. Jag gillar ju att ha nära till vattnet och sådär. Så jag längtar efter våren. Vad är din favoritmat? Bra fråga. Favoritmat, jag gillar ju pastarätter. Det är från italiensk mat. Apropå Åland då, vad är ditt intryck av Åland och Mariehamn hittills? Mysig stad. Jättefint. Även fast det är vinter nu så ser man att det är väldigt fin natur. Som jag sa, jag ser fram emot våren och sommaren när man kan utnyttja naturen och liksom havet på ett helt annat sätt. Så mycket bra intryck. Fotbollsmässigt då, hur tycker du nog att den här försäsongen har varit? Lite upp och ner. Tycker att vi hade en bra start tycker jag. Sen har vi haft lite dipp nu på slutet. Tänker på sista matchen i cupen, var vi inte alls nöjda med. Men det är lite så där. Vi har 9-10 nya spelare i laget, så det tar lite tid att få ihop bitarna, men jag tycker, även fast vi haft en dipp nu på slutet, så har det ändå sett bättre ut och jag är väldigt hoppfull inför säsongen. Bra. Tack så hemskt mycket för pratstunden. Tack själv.